Nu ska vi bygga ett lag till Ludde här. Som han ska spela match med sen. Döper till Simon. Han har YouTube-kanal också. Gå och subba han. Never misses. Han har en till kompis av YouTube-kanal. Så bara gå in och subba dem. Men jag lät han göra en video. Så att han får väl ta över. Jag tänker en hybrid. På den vänstra halvan tänker jag... Nej, på den högra halvan tänker jag ha... spelare med fett snygga skägg. Ramos. Ramos måste vara med. Det är schysst. Här vet jag vem jag ska ha. Alves. Det är schysst. Och här då. Just det, här vet man också vem man ska ha. Pirlo. Typ FIFA snyggaste skägg. Här då. Här är det svåra. Här för the right wing. Han var helt okej. Ska kolla om det finns någon bättre. Utan han. Han hade schysst skägg. Här då. Du måste ju fan ha Boney. Lång. Eller Boney, man of match. Det var ingen schysst skägg det här eller? Fan vad är det så lätt? Det var ju lång bättre. Det kanske finns några fler, jag kanske... Ja, vi ska kolla efter några fler. Oh, Sturridge. Eller Dumbi, han är sweat som fan. Men det är ditt lag. Benzema är ju schysst. Ja, du får bestämma. Shit. Nej, vi måste hitta om rejält skägg. Som Pirlo. Mm. Det finns fan ingen. Oj, så han är center forward. Den här killen hade riktigt schysst skägg. Vi tar han. Ja, vad ska du ha på andra sidan då? Jag tänker ta de konstigaste frisyrerna och de som ser helt efterblivna ut. Okej. Okay. Som målvakt. Ganska konstig frisyr. Ja. Ken Ring. Det där är Ken Ring. Ja. Ja, han kommer in där. Han såg ju helt... Helt på det. Han. Bong. Han. Åh, herregud. Jävla stort huvud. Ja. Jävla uppsvällt huvud. Han. Han lät här i veckan. Han kommer an på mig idag. Du, jag har i alla fall Sergio Ramos, så jag kommer ju hoppa, jag kommer ju någon bra försvar i alla fall. Nej, 91 paste. Åh, herregud. Det får bli han. Han ser fett bra ut. Det är han. Griffiths. Han går direkt in i laget. Tung som fan. Och så ska vi avbyta bänken också. Den ska bestå av... Den ska bestå av... 2000 years later. På avbytarbänken ska jag sätta in... de spelare som jag tycker är bäst i verkligheten. Ska jag sätta in lätt. Varan. Här har vi laget som FIFA Ludde ska spela till en match med. Va? Det ser riktigt starkt ut. Okej. Om ni inte förstått det än. Nästa match, eller nästa video jag gör. Förhoppningsvis ska jag lira en match. Jag tror inte Simon kommer vara hemma då. Men. Om någon dag så ska jag spela en match med det här laget. Och se om det är bra. Men det ser inte bra ut. Men... Det är sjukt bra. Har du sett den här killen där? Han kommer ju hattrick. Vilket jävla face. Ja, det du får avsluta. Ja. Tack för att ni kollade på den här videon. Gå och subscriba på FIFA Ludde. Likea videon. Det är min kanal. Ja, just det. Det är din kanal. Och sen subscriba ni på min och min kompis YouTube-channel. Lämnar en länk i beskrivningen, eller hur det är. Japp. Never misses att vi gör fotbollsvideos. Så... Får ni väl träffa Ludde i nästa video. Hejdå! Hejdå!